Det var väl ett misstag, kära Björn, att du tog hit den mannen. Ja, det ligger till lite speciellt med Servus. Sen när blev du betrodd att avgöra med en sak lite speciell? Saken är klar. Så Bergman och hans kompanjon kommer inte att besvära oss med då? Servus tog hand om dem. Men han blev sedd. Jag talar till vännen Servus. Jag tror han kan svara för sig själv. Ja visst. Det ligger två lik i sängarna nu. Snabbt jobb. Men jag blev sedd. Måste ur landet. Behöver 50 000. 50 000. Man ska inte bli sedd. Men du har gjort ditt och jag ska förstås hjälpa dig. Mina uppdragsgivare är affärsmän, Servus. Jag kollar allting. Fast i ditt fall är det bara en formsak. Servusjukhuset. Avdelning 18. Avdelning 18. Ja, god dag, syster. Det här var kommissarie Roos. Det gäller Stefan Bergman på sal 9. Vi har fått en rapport här att det skulle ha hänt honom någonting. Ja. Ja, just det. Hur är det med honom? Det är ingen fara. De blir utsatta för ett dumt skämt bara. Så Bergman är helt oskadd då? Ja, visst. Båda två skrivs ut idag. Tack, syster. Tack. Två lik, sa du? Harry, jag blev sedd. Jag måste i land. Harry, för... Ah!